En serie om hur du lär dig förstå fusion i DaVinci Resolve. I det här avsnittet tänker jag gå igenom lite om hur det ser ut i fusion och vad du kan göra. Fusion är där du kan lägga till effekter som bland annat färger, olika masker, 3D-effekter med mera. Med mera. Här har jag öppnat upp Da Vinci och som vi ser här så har jag lagt till en film som jag kommer att använda mig av under den här serien. För att komma till Fusion trycker jag här nere. Nu är vi här där vi ska jobba med filmen som jag har lagt dit på tidslinjen. Som vi ser här så finns det två noder och det är dessa som är själva filmen. Media in 1 är filmen på tidslinjen inne på Edit och den sitter ihop med noden som heter Media Out 1, som är den här bilden vi ser här. Och som även går tillbaka till tidslinjen. För att det ska fungera här inne med noderna så måste dessa sitta sammankopplade med varandra. Tar jag bort kopplingen här så försvinner bilden som vi ser här. Men jag kommer att gå in mer på hur noderna fungerar i ett annat avsnitt. Så om vi går vidare nu så har vi två fönster här. Fönster 1 och fönster 2. För tillfället ser vi bara ett som är aktiverat och det är den här. Fönster 2. Jag går ner till media out-noden igen för att visa dig hur det fungerar. Om vi tittar här så finns det två små prickar. Den ena är mörk och den andra är vit. Det är en markering som visar att fönster 2 är vald. Alltså prickarna symboliserar fönster 1 och 2. Skulle jag trycka på den vita markeringen nu så försvinner bilden. För att få tillbaka den igen så trycker jag åter på den högra pricken så kommer filmen fram igen. Jag kan om jag vill även trycka på tvåan på tangentbordet så får jag fram bilden. I fönster 1 kan jag aktivera media in om jag vill, som då visar filmen från tidslinjen. Jag får då se originalet. Jag trycker 1 på tangentbordet för att se filmen i fönster 1. Skulle det vara så att jag inte vill se båda fönstren samtidigt så kan jag välja att bara ha ett fönster öppet. Och då trycker jag här uppe på den här rutan. Jag brukar alltid vilja ha båda fönstren synliga för att jag ska kunna se förändringen jag gör i min film. Vad finns det mer här inne då? Jo, här uppe till vänster finns Media Pool där jag ser mitt material jag arbetar med. Alla klipp ligger här. Bredvid här finns effekts där jag kan hitta allt ifrån övergångar till 3D-inställningar Trycker jag på klipp som finns här till höger om effekterna så kommer jag kunna se mina filmklipp här nere. Som det ser ut nu så har jag bara ett klipp på tidslinjen i Edit. Skulle jag haft fler så skulle dessa synas här också. Jag har då möjlighet att hoppa bland mina klipp beroende på vilket jag vill jobba med. Och går vi vidare här uppe. Längst ut till höger här så finns något som heter Nodes som gör att jag kan se noderna här. Går vi bort hit till höger så finns även här olika verktyg för inställningarna. Den första heter Spline där jag kan justera till exempel om jag har gjort en loop så kan jag justera så att den går mjukt emellan övergångarna. Jag kommer i ett senare avsnitt visa hur det kan gå till. Till höger om Spline så finns något som heter Keyframe där jag kan styra alla frames som jag lägger till i klippet. Och Vad frames är kommer jag också gå in på vid senare avsnitt. Längst ut här finns nog den som jag använder mig mest av när jag är här inne i Fusion och den heter Inspector. Där finns massor av inställningar jag kan göra med alla noder jag jobbar med. Som till exempel storlek, färger och mycket annat. Till sist vill jag visa dig hur det ser ut med tidslinjen och verktygsfältet som finns här under fönster 1 och 2. Som vi ser här så finns det en linje med en massa siffror. och Det är tidslinjen. Siffrorna visar alla frames som finns i mitt klipp. Vad frames är kommer jag gå igenom mer i ett annat avsnitt. Här har vi en filmnål som jag kan flytta på så här. I rutan här till höger kan jag skriva in en siffra där jag vill att filmnålen ska börja. Vi säger att jag vill att filmnålen ska börja på, ska vi säga 600 frames. Då skriver jag in 600 här och trycker sedan på enter. Nu ser vi att filmnålen har flyttats till 600 på tidslinjen. Tittar vi längst ut till vänster och till höger här så ser vi gula markeringar. De kan jag dra ut så här. De är bra om jag vill lopa en liten bit av klippet i min film. Ett smidigt sätt att placera ut de här är att hålla in command på tangentbordet samtidigt som jag trycker en gång med vänster musknapp där jag vill placera dem. Och sen drar jag åt höger för att skapa mellanrummet jag vill ha. Nu när jag sätter igång filmen så ser vi att filmnålen bara går emellan dessa två. Det jag gör med de här två gula påverkar inte det som finns på tidslinjen i Edit utan bara här inne i Fusion. Vill jag ha tillbaka dem till början och till slutet igen håller jag in command och dubbelklickar så går de tillbaka av sig själva. Under tidslinjen finner vi start och stoppknapparna. Här kan jag även köra filmen bakåt, snabbspola tillbaka, till början och till slutet. Den här lilla knappen här gör att filmen loopar, det vill säga att när filmen är slut så fortsätter den att spela från början igen automatiskt. Till sist ska jag nu visa verktygsfältet här nere. I raden här ligger de noder som är de man oftast använder sig av. Men det går ju att anpassa den här också om man vill. Men som det ser ut nu så finns det sex olika grupper. Den första gruppen med de här fyra noderna är bakgrundsnoden, fast noise, text och pensel. Nästa grupp har noder som färg och ljushet och kontrast och oskärpa och kurvor. Den tredje gruppen har merge-noden och transform-noden som man använder sig mycket av. Den fjärde gruppen innehåller noder med olika masker. Nästa grupp är partiklar som man kan använda sig av för att till exempel göra snöflingor eller varför inte en stjärnhimmel. Till sist har vi gruppen med 3D-noder. Okej, det var vad jag hade i det här avsnittet om hur det ser ut i Fusion. I nästa avsnitt går jag igenom hur du kan arbeta med noderna. Hoppas du vill titta på det. Hej så länge!